Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag är dagen kommen då jag ska reagera på mina gamla videor. Och alltså här har ni bett mig göra i flera års tid. Men jag har inte gjort det, för jag är en dålig youtuber. Och sen också så, jag har lite blandade känslor angående det här. Dels så ska det bli väldigt kul, för jag har inte sett de här videorna på flera år. Men det ska också bli lite jävla pinsamt och jobbigt. Jag har ju liksom inte alltid varit så självsäker och trygg i mig själv som jag skulle säga att jag är nu. Utan jag har ju faktiskt varit mer eller mindre en mes. Alltså liksom no offense to the old me, men jag har varit väldigt osäker och förvirrad. Och det är ju absolut inget fel med att vara blyg och försiktig, men jag har ju ändå förändrats en hel del. Nu har jag min dator här under såklart. Och om ni undrar varför jag måste ha på mig så här, för att jag inte duschat på 3 dagar, 4. Men nu är jag alltså inne här på min YouTube-studio. Och då om vi klickar här på videor. Och sen så sorterar vi efter datum. Så den första videon jag kan se på min kanal är alltså uppladdad den 10 januari 2013. Alltså cirka 5 år sedan. Alltså det är så jävla länge sedan. Jag tror dock inte att ni kan se alla de här videorna, för jag har gjort en hel del av dem privata och många är också helt raderade. Och det finns faktiskt en anledning bakom det. Jag vet inte om jag har berättat den här storyn, men jag har varit med om en liten incident i skolan som gjorde mig väldigt ledsen. Jag är ganska säker på att jag gick i 7:an när det här hände, och sen var det då 9:orna som var äldst på skolan som ville reta mig lite. Så det de gjorde var att de satte igång min video på en sån här projektor. Ni vet, så att man fick så här stor bildskärm över hela tavlan. De satte igång min video på en sån, på så högsta volym. Alltså jag tycker fortfarande att det här är så elakt gjort. Men det var alltså en elev från den här klassen som gick ut och försäkrade att jag satt utanför så att jag liksom skulle höra. Så klickade de på play och så hörde jag liksom hela det här klassrummet börja asgarva. Och det glädjer mig, för jag vet att om det här hade hänt idag så hade jag reagerat annorlunda. Då är jag ganska säker på att jag typ hade gått in i det där klassrummet, satt mig på en stol och bara, nej men shit, cool tjej, jag vill också se. Men som ni kanske förstod så reagerade jag inte så när jag gick i 7:an, utan då bara bröt jag ihop, sprang därifrån. Och sen gick jag faktiskt in och raderade jättemånga videor och gjorde massa videor privata. Och det tycker jag är så synd, för nu har jag liksom ingen aning om när jag faktiskt laddade upp min allra första video. Och jag vet heller inte hur många videor var jag faktiskt tog bort. Jag tror jag till och med inaktiverade hela min YouTube-kanal där ett tag. Men skitsamma, vi har fortfarande en hel drös med svinigamla videor som vi kan gå igenom. Och det här ligger ju in the past, så om du ser det, Axel, we're cool, typ. Eller nej, fuck you. Men då sätter vi igång då. Eller just, jag vill hämta hörlurar. Okej, jag har mina hörlurar. Let's do this. Ah, jag är typ nervös. Jag antar väl att vi börjar med den absolut första då, som heter blandat hjärta. Great intro. Hejsan allihopa, jag tänkte göra en liten blandad video. Men innan jag börjar måste jag bara säga att jag har vunnit 16 kilo godis. What the fuck? Just det här minns jag vann alltså 16 kilo godis från Karamellkungen. Det här är ju till this day det bästa som har hänt mig. Jag var ju med och tävla på typ Candy King, Karamellkungen. Ni vet säkert för att jag har bett er att rösta. Och tack till alla som gjorde det. Jag fick typ 1200 röster. Woo! That's my girl. Och jag vann stort. Oj! Inte skryta, men jag... Vad sa jag? Över 2 år med så här 1000 poäng. Så det är tack vare er. Så jag är jättetacksam till alla som röstade. Och tack. men nu tänkte jag hoppa in i videon. Och hoppa in i videon. Bra uttryckning. Ja, jag kör. Jag ska typ visa lite produkter jag köpt nyligen och typ... Åh, kul. Ja, helt blandat. Jag tänkte först börja med att visa en eyeliner jag köpt nyligen. Typ... Ursäkta, men det här kunde inte jag bry mig mindre om, så att vi byter video. Okej, här har jag 5 februari 2013 en What's on my iPhone. Alltså, de här introna, anställ mig. Hej allihopa! Men, back!
helvete vad närbild. Jag ska göra What's on my iPhone tag eftersom den är så efterfrågad. Gumman har ju inte varit utomlands på länge heller, ser jag. Så jag ska göra den nu och ja, vi sätter igång på en gång. Okej, det här är min mobil. Alltså mobilskalet. Men jag kanske ska ta av skalet. Jag gör det, för jag har aldrig sett en iPhone förut. Det här är min mobil. En svart iPhone 5. Och ja, nu ska jag bara gå igenom typ alla appar och lite sådär. Ja, vi kör. Sen har jag bara en vit tråkig bakgrund. Shit, vad gammal iPhone alltså. Jag hade glömt bort hur de ser ut. Jag är så kreativ. Här är alla typ standardappar. Jag har kalender. Jag ska alltså rada upp alla standardappar som varenda jävel har på sin iPhone. Alltså, okej. Okay. Spola. Sen här på verktyg har jag kontakter, musik, kalkylator, alltså miniräknare, kompass och röst. Trodde jag allvarligt att folk ville höra när jag bara, ja, så jag har verktyg som kalkylator, kompass, röstmemon. Sen när man håller in den här så kommer ju Siri upp. Hello. Hi. Ja, jättekul. Jag lovade att det där var det enda jag hade att göra på helgen, att typ sitta och prata med Siri. Oh my god. Oh my god. Linn Alborg. 3000 följare. Och fy fan, vad gulligt. Men alltså, ser nu Instagram såg ut eller? Så ni får gärna följa mig. Sen har jag YouTube. Jag har så här delat in mina appar i mappar. Ja, men hejdå. Annars... Den 17 februari 2013 har jag laddat upp en video där jag svarar på frågor från en frågestund. Det här kan ju bli jävligt kul. Svar del 1. Hej allihopa. Jag startade ju en frågestund i morse typ. Och jag fick så sjukt mycket frågor. Så... Kingen! Jag kommer börja svara redan nu. När fyller du år? Jag vet! 4 september! Jag fyller år den 4 september. Hur gammal är du? Jag är 13 år och fyller 14. Nusse. Den 4 september som jag sa nyss. Och ni som undrar varför jag tatuerade ögonbrynen. Here's your answer. Är du känd? Nej, det är inte. Favoritmat? Tacos. Samma nu. Pasta carbonara. Nej. Och sushi då? Alltså jag tycker om typ så här. Jag tycker om typ kebab och pommes frites och typ så här sån här skräpmat. Alltså det tycker jag. Ja då. Vem hejar du på i Melodifestivalen? Jag hejar på Anton Ewald. Fan, jag tror jag skulle säga Jojo. Jag fattar inte hur han bara kunde komma till andra chansen. Men på ett sätt så är det ju bra, för då får man ju se han uppträda igen. Åh, gumman har sin första crush på Anton Ewald. Eller något. Och jag vet att han kommer gå till final därifrån, så jag är lugn. Finns det någon butik i Gallerian i Stockholm där man kan köpa MAC-läppstiftet? Och här skulle jag låtsas att jag var typ Stockholmsbo. Alltså nej. Bye! 12 mars 2013 har jag en video som heter Öppnar paket. Hjärta. Alltså jag var så gullig, jag hade hjärtan i alla titlar typ. Hallå, i den här videon tänkte jag öppna ett paket. Det är från uffesakerroting.se. Och det är sponsrat. Nej men gud, jag kommer ihåg nu. Det här var mitt första samarbete med uffesakerroting.se. Och därför gör jag en video, för det är liksom... tillhör ju sponsringen, att jag ska visa och prata om det och typ sådär lite sånt där. Och länka och grejer. Alltså det här är så gulligt, alltså. Men nu ska vi se här vad jag fick av Uffe. Det var inte pengar i alla fall. Sen vill ni att jag ska göra sådana här videos också, så det är också en anledning till att jag gör dem. Men jag tänkte öppna nu i alla fall. Först ett lite lila rosa iPhone-skal. Enkelt och snyggt. Den fick jag. Sen fick jag... Jaha! Jag fick en sån här som man sätter... Alltså det är en liten sån här typ klistermärke som man sätter här på hemknappen. Ooh, en lila smiley. Så ser den ut. Så sätter man den liksom på
hemknappen. Ja. Tänk om man hade kunnat fått sådana här samarbeten idag, säger jag bara. Vad kan detta vara? Alltså, ursäkta mig, men vad är det här för något? Men alltså, varför har jag så stora tänder? Jag måste kolla på deras hemsida. Är det bara att jag ler jättekonstigt? Alltså, jag har ju liksom mina framtänder är större än mitt ansikte. Men herregud, jag kollar på deras hemsida. Sen fick jag en liten... Wii! Lysgrej som det står. Uffe saker och ting.se. Alltså här blir bara värre och värre. Alltså sorry Uffe, men... Ooh, nu kan jag blända. You're cancelled. Oh my god. 11 april 2013. Outfits måndag till onsdag. Alltså det här kan ju bara bli succé. Idag är det måndag och jag tänkte visa er vad jag hade på mig. Jag hade först på mig en t-shirt från... Ursäkta, jag hör dig inte. Ljusrosa. Åh, tubetopp! Kommer ihåg när man hade det? Jag hade även en tubetopp. På med mina ljusblå... Och smala ben jag hade. Från Hollister. Lovespel. Man bara snälla din outfit-video, va? Från så det var måndagens outfit. Love you. Idag är det tisdag och jag hade på mig en väldigt tråkig outfit. Ja, för den förra var ju så kul. Men jag hade en t-shirt från Gina Tricot med så här knutet nere där. Oh my god, jag har svart nagellack. Ett nagellack från Isabella. Alltså jag visar knappt outfits i den här videon. Jag bara skryter med hur många parfymer jag har. Så ja, det var tisdagens outfit. Onsdag. Jag hade på mig en t-shirt från Abercrombie & Fitch. Alltså Abercrombie och Hollister var ju faktiskt allt jag hade på mig. Sen hade jag min Hollister parfym i Crease Kent Bay, tror jag man uttalar det, jag vet inte riktigt. Och den luktar typ godis, jag älskar den. Sen såg jag en katt. Ja, det var onsdagens outfit. Ni kan kommentera vilken outfit ni tyckte var finast, så hörs vi. Ja, ingen. Det roligaste i den här videon var liksom katten. Alltså jag måste ju bara säga att min uppdatering har ju liksom varit svinvass. Alltså kolla här i juni. Jag laddade upp 1 juni, 3, 4, 6, 7, 8. Jag laddade typ ut videos varje dag. Här har jag liksom lagt ut 2 videos den 10 juni. 2 videos den 17 juni. 2 videos den 22. 2 videos den 24. Jag har varit YouTube-torsk. Nej. 25 oktober 2013 har gjort en Halloween-sminkning. Den här videon tänkte jag visa hur jag gjorde den här. Jättefina naturliga sminkningen. Eller? Inte? Okej. Okay. Nej, men det är en Halloween-tutorial i alla fall. Alltså jag minns inte det här. Men jag ska absolut ha inspiration till årets Halloween. Ni får fortsätta kolla om ni vill se hur jag gjorde den här. Vi kör, så bam. Nej. Bam! Det är inte så Ben Mikus gör. Snälla, jag var först. Sätt dig ner. Tack för min första Halloween-tutorial. Så jag börjar med att sätta upp mitt hår. Alltså jag kan inte upptäcka silverschampo här. Oj, oj, oj. Så att jag inte ska få massa färg och grejs i det. Sen ska jag sätta dit en dragkedja. Och sen när jag fått på dragkedjan så använde jag en vit ansiktsfärg och allt sånt äckligt. You're doing great, sweetie! Så, här ska nästa video. Ja, vad ska man säga? Det där var i alla fall alla videor jag tänkte kolla på idag. Gud vad mörkt det har ni blivit, jag ber om ursäkt. Men, tyckte ni att det här var kul så får ni jättegärna skriva det, för då kan jag absolut fortsätta. För jag har ju som sagt väldigt många fler videos att gå igenom. Jag hann ju inte ens komma ur 2013, så att vi har ju liksom flera års material att kolla på om ni vill det. Jag fattar inte riktigt hur folk kunde kolla på mina videos förut. Men samtidigt så tycker jag bara att jag var så söt och cool. Alltså, fattar ni hur många som retade mig för att jag höll på med YouTube? Och ändå så liksom gjorde jag flera videos per dag och bara körde mitt race. Det tycker jag är häftigt, för jag var ju inte självsäker som sagt. Jag tycker att det är coolt att jag bara körde på och sket i vad alla tyckte. Och nu är jag ju här idag. Så jag är ju jävligt glad att jag inte lyssnade på någon jävla tönt som försökte få mig att sluta liksom. Det här ska inte bli något djupt nu, men det är kul att se sin utveckling liksom.
Jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon och tyckte om att få se den gamla Linn lite grann. Fast jag är samma person såklart. Puss och kram på er, ha det bäst.